Mycket bra, Jonas! Tack! Upp, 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 upp! Hej, nu, nu, bra! Bra, Jonas! Underbart! Oj, oj, oj! Här med boll. Hallå, kom igen, kom igen nu! Hela vägen rakt hem! Rakt hem, Svartsve! Där! Bra jobb, Svartsve! Bra, Jonas! Nå ville. Ja då, det är inte fel. Det finns. Hit Joel. Max Andersson, Max Andersson. Värm på nu så ska vi ta byta på den isen. Tryck på. Kenneth, kan man inte höja stativet? Får ju gamnacke. Veva på den här. Är Max där? Ja, kanske. Ja, det är Max där. Nu behöver du, kan ju bara hålla. Det där kanske jag gör. Va? Ja. Jag vet inte, kolla i den här. Kolla, det kan jag göra så här. Där brukar jag göra den här filmen. Då brukar jag stå så här. Och så har du kameran här. Då vet jag att det är här. Ja, nu är bollen där. Kolla. Då vet jag inte när jag ska zooma. Men du behöver aldrig zooma. Kolla, om du kör typ den här inställningen, då behöver jag aldrig zooma. Men annars så går det väl att höja, jag vet inte. Nej, det var max nu. Liksom om du har ögonen ovanför här, ja, kan det bara snurra typ som du ser. Bra Jesper, hela vägen! Fortsätt! Så ja! Svart för allt du kan! Bra Jesper! Varför kan inte Andersson möta Jonas går in för Jonas är 2 meter längre? Det är bättre om Jonas går in och Andersson möter. Kommer fart, killar! Kommer fart! Kommer fart! Den är igång! Den är igång! Kliv in du, Jonas! Kliv in, Jonas! Nu kliver vi ut hela vägen! Så ja! Hela vägen, Andersson! Mycket bra! Det släpp fan!
Ja. Ja. Nu tar vi den. Ja, nu tar vi den när vi har boll. Kan sätta en boll eller? Tryck! En måste ner bakom! Hej Jonas, Jonas! Är det en stackare att ta toppen? Dit Jesper! Nu tar vi ett krav att släva boll nu. Ta den där bort, byte! Joel! Tempo in i fina bärsen! Lyfta nu, Martino! Martino! Bra, tänk ner. Han är tvärt om alla här i position, är vi det? Bra mot Labba! Vi tar skrödet. Läs in det på läder. Gör det klart. Måste han spela bra för det helt sant. Första målet är viktigt det. Och han spelar ganska bra. Sen till första målet. Det måste göra väldigt bra. Det måste bli bättre. Det kan inte göra så mycket. Men jag får komma lite högre än. Låt upp deras mittbacka. Det var den hamnade där 90. Mitten jag kan Jonas. Jonas. Jeppe, ligg höger bland deras mittbackar du. Bra Jonas, stäng ner. Mycket bra boll, Maxan! Härlig att se! Oh, slå den! Gå på den, Jonas! Andersson! Kommer du? Maxa! Hej, snabbt på mig, Keo! Höger! Ja, vi har ju
Peta gå, så ja, bra. Underbart Jonas. Bra svart svä. Lite så. Nej, inte in där, så, bakåt. Där, bra. Nu kan du komma in och understöda. Ja, hej. Bra Axel. Kort. Gå för det! Nästa på den! Lindström! Bra! Gå, Jonas! Det kommer Jonas! Sätt den Axel! Ja men vad i helvete! Det är
Bra pojkar! Jag tyckte det var ett bra läge av 5 meter ifrån. Det är snarare bättre att han inte, han är så cool, inte ens hörna. Jag kör med sista boll. Ni är kvar och klappar sig. Han ser ju nervös ut till det. Hoppa ihop, jag har tillsammans. Våga spela bollen. Jag ska bara in stoppen på det. Bra Jonas Valerius. Nästa. Nej, ja då. Mycket bra. Tack för Jonas. Titta på de andra. Sexan utan benskydd vid avblåsen så. Han domar. Och sexan att han har sitt benskydd. Gå för. Gå det först. Hela vägen. Och han snälla nå. Det är ni som springer in. Varandra. Oh, no!
Axel! Ja, det är bra! Lindström! Strålande jobb! Härligt! Det är nummer 16. Han måste ha på sig, han måste ut och hämta. Jonas! Ja, du vinner! Rätt sida, Jonas, rätt sida! Ja, jag står bara. Ja, bra! Snacka svartvän, rätt vän, härligt! Bra boll! Axel, du vinner den! Du vinner den! Kom igen, lite bomba, eller? Den vinner vi! Mycket bra! Hamnar rätt! Axel! Kommer längre igen! Ytan då!
hade väl nog tejpen där. Packar in den här. Skynda lite Robin. Packa på ordning så att det inte... Packa! Du ska inte få något skott sen på hela matchen, så kan du inte få några nu. Jag tror att din man har sprungit. Är det inte somna? Jag kan skjuta lite skott på den matchen. Oj, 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 Hannes. Vad gör jag? Gå ner bakom när vi vänder upp. Brilla då, bollar och västar, koner och väska. Med oss allting. Nu är domaren på. Tänk dig en plan. Kom igen nu boys! Det lilla grönspinnet är kul. Där har du våran plan. Vi riktar lite på linjen. Ja, visst.